Välkommen till del 1 av min Brukshyper. Nu ska vi egentligen börja... Oj, fel hoj, jag fixar det. Gick smidigt. Ja, lite vidredigering gör det lite snyggt. Men, som jag sa, välkommen till min nya byggserie av min Hyper Brux, eller Brukshyper. Ja, Brukshyper blir det. Och tanken med den här är att den ska se original ut. Som, ungefär som min Honda eller F50 som jag har byggserie på. Det ska se ut som den har rullat ut från fabrik. Men det ska gå lite snäppet vassare. Och nu är vi lite snäppet vass, en liten underdrift. För nu ska det bli Hyper. Vi snackar 94 kubik, 20-25 hästar, 130 borde kunna få upp den i. Men nu bygger jag även för hållbarhet. Inte för maxeffekt. Utan den här ska kunna använda till vardags, åka till Ica och handla och sånt där. Så att jag kommer inte lägga så mycket tid och fokus på att optimera motorn som jag har gjort med RT95. Utan det blir lite... Går den över 125 så är det bra nog, vilket man ska kunna orka med. Och planerna på just motorn. Jag har inte riktigt bestämt med vad för cylinder och sånt jag ska ha. Men det lutar åt Testarossa Malossis 94 kubikcylinder. Och sen mer runt omkring. Det har jag inte riktigt bestämt mig för än. Men det tar vi under tidens gång, som sagt. Det ska ju rivas ner totalt. Allt trasigt ska fixas. Allting dåligt ska lackeras. Bli nya kåpor. Hela faderullan ska som sagt se som ny ut. Men först ska vi gå igenom lite och se vad som är dåligt, vad som vill bytas och ja, vad 15-åringar gör för något när de skruvar sönder hojarna. Så jag köpte den här för cirka 4000 spänn och det var en i delar. Motorn låg lös på sidan och knappt några kåpor var på. Och jag sitter faktiskt rätt så bra godbitar på den här. Jag för mig att det var en Stage 6 Street Race 70 kubik. Det är något Stage 6 rör. Jag vet inte exakt vilket Stage 6 rör det är, men ni ser där. Jag ska inte använda nu, men jag ska spara så att ni behöver inte tjata om att köpa det. För om min dotter vill trimma framtiden så då sparar jag till det. Sen satt den 19 mm, eller var det 21 mm. Black Edition Dell'Orto. Jag kommer inte ihåg vilken storlek det var. Variatorn var en Malossi Multivar. Sen någon Polini-koppling. Och det kan jag faktiskt återanvända till den här hojen. Det hade jag ändå tänkt att köpa. Så att där sparade kanske 1500-2000. Och vad mer? Ja, kåpan är ju som de brukar vara. Jag ska vara åt den här lite löst. Kylen saknas ju för att jag lånade ju till den. Jag har köpt en ny som jag ska montera. Så det blir O-size bromsskivor. Precis som den där har. Det är en sån här stor jävel. Det ser så jävla snyggt ut. Det blir nya däck. Bromsskivan bak behöver jag inte byta. Men jag gillar inte den här röda färgen. Och det blir nog förmodligen RT-bromsok där fram. Vad mer? Ja, hastighetsmätarvarje måste köpa. För jag tänkte använda den här Kosos modellanpassade Aerox. Den som jag hade på min Brux Aerox faktiskt. Den där svarta som jag hade förut. Jag tror jag hade bild på den. Här min svarta Brux Aerox. Den sålde jag faktiskt för... Vad var det? 16 000 kanske? 16,5. Jag kommer inte ihåg. Men det var Stage 6 Race i 70 kubik. Yasuni C16 och Chevrolet-förgasare. Han gjorde cirka 116-117 på GPS. Och jag ångrar grovt att jag sålde den. Den var riktigt fint skick. Han gick jävligt bra. Och idag så är han dekalstrippad. Han är även stulen från gamla ägaren. Så ingen vet vad han är idag. Och ja, min MX X-slider. Den är ju sönderstuntad. RIP. Tråkigt att alla ska dekalstrippa alla hojar som jag har byggt.
Det är faktiskt samma med den här gula Camel Aeroxen som jag kallar det. Den tror jag ligger på Marketplace just nu till salu. Alla dekaler är borta. Han tyckte det var snyggare utan dem. Jag håller inte med. De förstör. Så att jag kommer ha väldigt svårt att sälja moppar i framtiden om alla ska förstöra mina byggen. För det var 3 av 3. Jag har sålt 3 fina. Alla 3 har blivit dekalstrippade och nedslitna. Så ja. Ja, vad ska vi göra nu? Nu pratar jag bort allting. Som sagt, först vill jag faktiskt kolla vad den här går för nu. Hur snabbt den går alltså. Jag kommer inte lägga mycket tid på att få den att gå perfekt. Men det vore intressant att se hur dåligt eller bra han går nu. Så att jag har provkört lite och han går jävligt fett. Så jag ska faktiskt byta huvudstycken där till lite mindre. Så måste jag montera tillbaka kylaren så jag kan provstarta. Och sen får vi se om jag måste få igång lamporna. För nu är det kolsvart ute. Och jag vill inte ut och köra utan lampor. Men jag börjar med kylan i alla fall. Jag får tag i den här. Och fråga inte vad det här är. Paul, du får berätta vad det är för något. En kompis till mig kunde skänka den här mot fraktkostnader. Han bor i Malmö så att jag kunde inte hämta den direkt. Så tack Paul för att jag fick den här. Men jag vet inte vad du har haft där på fjället hemmabygge. Ja, jag ska montera den i alla fall. Ja, den ska snyggas till, lackeras, ska se som nytt ut. Allting ska... En total all-over, som man säger. Men... Då kör vi igång. Vanliga knäppet med fingrarna. 3, 2, 1... Jag ska bara fylla med vanligt vatten här nu för som sagt, det har skrivas ner snart igen. Det här är bara för lite provkörningar. Jag ska plocka ner variatorkåpan och bara dubbelkolla så att allting sitter fast där inne. Som sagt, jag har ju provkört den här lite. Det hörde du nog inte. Jag har som sagt provkört den lite, men det är ingen garanti på att grejerna sitter. Jag glömde jag någon. Ja, där. Ja, det var fastskruvat. Som sagt, jag kan säga det här också direkt att det är viktigt att den här yttre fläktremmen, den här yttre fläktskivan sitter fast, för det är många av er som skriver till mig att veven är helt söndersvarvad för att den här är lös. Det är viktigt att kimsa ordentligt så att inte muttern bottnar på veven. Nu får man ingen klämkraft här. Men det här verkar sitta bra. Och som sagt, det är en Malossi multivariator. Jag tror en originalrem, så att jag får beställa en ny Kevlar Malossi. Och sen originalkopplingsklocka är det här. Jag ska byta till någon vassare. Se vad det blir, Malossi eller Stage 6. Kopplingen är en Polini-koppling. Jag tror den heter 3G eller G3, någonting sånt. Den kan jag nog behålla. Och sen blir det nog original bakre remskivor. Jag tror det är bäst. De är stål, så att de borde hålla faktiskt rätt så bra. Så jag vet inte om det finns några eftermarknads bakre remskivor att köpa om man inte köper ett komplett oversize kit. Och nej,
Jag ska inte ha oversize variator nu. För det här ska ju vara en bruksmoppe. Jag vill ha elstart. Jag vill ha fungerande elstart. Och sen får vi se om elstarten pallar med att köra runt en 95 kubikar. Det blir intressant att se. Annars kanske jag får uppgradera till en starkare elmotor om det finns. Jag har aldrig sett det förut. Men vi tar det problemet om det kommer då. Jag ser att det läcker vatten här. Undrar om vattenpumpen läcker. Ja, jag ska ändå renovera vattenpumpen så det är skitsamma. Men ja, vad var jag? Elmotorn. Vi tar det problemet sen. Men ja, ska vi ha på den här igen. Ska vi se om man startar. Just jag glömde. Jag ska bestycka ner förgasaren lite. Jag ska byta huvudmunstycket. Så jag vill ha lite fler skruvar här. Var det tråkigt om motorblocket sprack redan nu. Där kanske. Det här blir bra. Ja, till förgasaren. Just det låter förgasare. Jag blev van med K-in-förgasaren som jag hade på RTR också. Vilken storlek så här då? Jag gissar på typ 150-110. 110. Jag kan tänka mig att det är för stort. På min bruksarox låg jag på 94 ungefär. Så jag ska faktiskt slänga i ett 95-munstycke. Det fick bli 96 för 95 finns inte storlek. Det är 94 eller 96 som gäller. Så man kan få upp den här då. Så. Skulle kolla om lampan var trasig. Då menar jag glödlampan. Visar sig att hela jävla lykthållaren är sprucken och trasig. Jag måste ha ramlat med den här någon gång. Ja, det ser jag på bromspedalen. Eller vad säger man? Bromsantaget. Den är böjd, repig. Ja, så man kan få igång lampan på den här. Såklart det här fästet saknas, trasigt. Ser man på använt buntband här. Jag gissar att det är samma sak på andra sidan. Såklart. Hålen var för små. Jag skiter i de här kåporna. De ska ju ändå bytas. Och sen slängas. Det är första gången ni ser mig göra tattarmek. Jag ska bara få ihop det här för nu. Först en liten provkörning. Sen ska det rivas ner. De här kåporna kommer väl slänga. Om inte de vill köpa dem. Så lampan fungerar. Ja, vi får se. Innan start nu ska jag gå igenom lite mer detaljer. Det här var ju vackert, från som att borra hål. Förmodligen för att man haft en chock här inne, för att man vill komma åt. Så att, jag vet inte om det är värt att laga, för han är sprucken här också.
Så om det är någon som har en sadelbox till salu, hel, oborrad, så vill jag gärna köpa den. Eller sponsra. Kanske jag kan tacka er här på kanalen. Mer saker som är inte hela. Plasten där är helt borta. Så det ska gå en skruv här ju. Vad mer? Ja, här är trasigt, sprucket. Och så byter hela den. Saknas den där, fast det är inget big deal. Så vad mer jag hittat som är trasigt? Pumparna, bromspumparna fungerar. Bromsarna. Den här ser ni är böjd och repig, sen har blivit vurpad, så förmodligen därför kåpan är helt åt helvete. Här ser man att det har läckt bromsvätska, så det här får blästras och rengöras. Och sen, jag ska inte ha så kallad nude bar. Jag ska ha med original som det ser ut med kåpa och hastighetsmätare här, så att jag ska sätta dit ett originalstyre istället. Jag tror jag har ett originalstyre på vinden. Så det här ska jag inte behålla. Så vill ni köpa? Den där måste jag byta ut, den är böjd. Se om det finns någon snygg stylingprodukt där. Den där ska jag väl gärna ha de här. Som jag har på RTR också. Dock kanske i en annan färg. De är svindyra. Det här är 500 spänn styck. Vi får se vad det blir. Sen jag stöter den på en bak. Jag köpte ju faktiskt en Doppler-dämpare på marknad till här också. Så jag ska använda den där på den där sen. Det är nog jävligt snyggt. Så vad säger ni? Ja, ser ni också. Det är lite bredare bakdäck än original. Jag vet inte om det är snyggt eller. Så det är lite tight mot dämparen. Kanske blir ännu tightare sen med Doppler-dämparen. Jag tror väl original. Och nej, det blir ingen höjningssatsen. Det ska se original ut. Men jag kommer nog inte kunna ha centralstöd för... Som sagt, det blir förmodligen att testa rossa cylinder på den här. Och till den där hoppas jag på en Tufas 100. Och jag ska bygga ett avstämt rör. Och det betyder att jag har det här röret till övers. Så det röret kan jag köra på den här. Plus att jag har en Stage 6 RTV-vin här. Och om man ska byta till Tufas 100 måste jag byta veven. Och då får jag en vev till övers. Som jag kan sätta in här. Så jag får se om jag kan använda startmotorgrejerna på den där, kommer jag på. Det är inte gjord för sånt, men allt går att modifieras. Så försöker vi starta den här jäveln. Och sen tar jag en testrunda någon dag här nu. Inte nu, för nu är klockan 10-9 på kvällen. Grannar kan bli lite arga om jag gasar lite för mycket. Speciellt en idiot jag har. Ja, jag ska inte gå in på mer detaljer på det. Men försöker vi starta så man lever, vilket han bör göra. Jag ska kolla så lamporna fungerar. Eftersom förgasaren nu är tömd på bensin så kommer jag behöva kicka några gånger så att vakuumkranen kan fylla lite. Så jag kommer få kicka många gånger. Jag kommer klippa tills han strax startar så slipper ni se alla kickar. Jag får göra som, vad heter de där två killarna? Super Smoet och någonting. De överdriver ju med startgas. Jag kan ju göra samma sak. Ja, det lyser inget. Det typ blinkar lite där bak.
Lite lätt. Se om det lyser något när jag gasar då. Nej. Lyser inget där heller. Ja, jag får se, jag vet inte. Jag vet inte vilken el som är ikopplad, urkopplad. Jävlar vad vatten det läcker. Det var värre och värre. Ja. Det får läcka men jag ska provköra i alla fall. Ja, jag ska felsöka. Jag ska felsöka och kolla för lampan inte fungerar. Men ja, jag skiter i lamporna. De måste ju inte fungera nu heller. Utan det tar jag sen när allting är nere. Jag ska ju återanvända samma elsystem. Och jag funderar på tändsystem. Jag vill inte ha innerotorsystem utan jag vill ha en motor som går jämnt och fint. Och med ett rotorsystem så blir det ju vapp, du vet. Jävligt bra respons. Nu är jag inte ute efter det. Nu ska man lite sliper, ska inte låta vast. Så att jag funderar på ett MVT Millennium tändsystem med svängljud. Ja, jag skojar inte. Jag kanske kan ta original tändsystem, men jag tror inte den pallar med 14-15 000 varv. Så det blir något MVT Millennium som jag integrerar med original elsystem här. Så nu tar vi en testrunda och ser hur den går. Ja, ska se vad han går för nu då. Se om han startar nu. Den lär ju starta relativt lätt. Ja, jag har ingen hastighetsmätare här nu så vi får kolla på mobilen hur fort han går. Tempan bak är väldigt mjuk. Bara studsar. Han går ju fortfarande väldigt fett. Men han är ju fortfarande kall motstånd. Fett på halvgas också. Bromsarna fungerar bra i alla fall. Fortfarande väldigt fett. Frågan om jag ska rikta luftfiltret.
Där! Så man går bättre nu då. Nej, han går fortfarande fett. Ja, ja. Ska man orka börna? Nej. Där stack han iväg. Vilket svart spår är den? Jag tror det är dålig jordning i motorn. Det brukar vara normalt fel på just Aerox när man plockar startmotorn. Det blir dålig kontakt mellan tändspolen och, vad säger man, tändspolen och tändsystemet. Jag berättar mer sen när jag kommer i garaget.
Det går relativt stabilt i alla fall. Den här bromsningen behöver nog bytas. Ja, vi rullar in den. Det var uppfriskande där. Det är bara 6-7 plus ute, så lite småkyligt. Så det blir nog sista provkörningen för i år när det gäller mopeder för överhuvudtaget. Provkörning för den här kanalen. Men som jag sa, moppen går ju bra ibland. Och det jag nämnde att många tar ju bort startmotorn här utan att tänka på att det finns kablage här. Det finns en svart kabel som sitter fast i samma skruv som startmotorn. Och när många tar bort startmotorn, då skruvar de inte tillbaka den här jordkabeln här. Då får man dålig jord mellan motor och ram. Och strömmen får då svårt att ta sig via tändstiftet och ge gnista. Så att det blir kraftfull gnista nog så det kan börja misstända, det kan puffa, det kan gå skit. Och den här går ju skit som sagt. Jag ser inte att det är det som är felet. Det kan lika gärna vara förgasarinställning, men jag orkar inte lägga krut på det nu för jag ska ändå plocka ner allting. Så det kan vara det. Det kanske är det där, kanske är tändsystemet som är lite dåligt. Det får vi aldrig veta. Det är som det är. Men det är många av er som skrivit till mig att min Aerox går skit hur jag än gör förgasarjustering. Och det säger jag alltid. Dra en extra jordkabel mellan motor och ram. Och i 9 fall av 10 har det löst problemen för er. Så har ni en Aerox med problem, gör det. Jag kan förklara lite mer. Här sitter du i en tändspole. Den ska generera gnista till tändstiftet där. Och strömmen går ju från tändsystemet och matar upp tändspolen med den här kabeln. Jag vet inte hur många volt det är. Men tändspolen gör ju om det där lågspänningen till högspänning. Det är väl kanske 20-30 000 volt som går till tändstiftet så att det genererar gnista. Och sen ska ju strömmen gå tillbaks hit. Och har man dålig jord här emellan, då får strömmen väldigt svårt att ta sig tillbaks hit till tändspolen. Och man brukar kunna se att det typ gnistrar här emellan eller andra punkter mellan motor och ram om man har dålig jord. Så tips till er med alla med mina rallymotorer. Dra typ en extra jordkabel mellan den skruven och den här. Ringkabelsko, en extra tjock kabel och en ringkabelsko däremellan. Då får man bra jord mellan motor och ram och ni kommer förmodligen inte ha misständningsproblem på grund av dålig jord. Har ni fortfarande misständningsproblem, då kan det vara dåligt tändsystem, dålig tändspole eller dåligt tändstift. Och man byter alltid det billigaste först, tändstiftet. Tändhatten kan också vara lite glapp. Men som sagt, tips till er om ni har strul med det här. Men nu ska vi återgå till den här. Jag ska runda av det här avsnittet nu. Del 1 av min Hyperbrux. Och i nästa del, då börjar vi demontera lite och kolla vad mer för överraskningar vi kan hitta här. Som sagt, jag har inte skruvat ner den här så jag kan hitta vad som helst. Det ska vara alltid kul att se vad 15-åringar skruvar sönder. Plus att gå igenom lite mer planer på hur jag funderar på vad den här ska vara. För jag tänkte att ni ska också få vara en del och bestämma och tycka hur ni vill att jag ska göra den här. Och som sagt, jag har vetorätt. Jag bestämmer hur den ska göras. Men ni får gärna komma med tips, idéer vad ni tycker att jag ska göra. Så med till nästa avsnitt. Och vill ni stötta mig i den här byggserien och alla mina projekt, stötta mig gärna på Patreon. 10 kronor i månaden, 5 kronor i månaden. Allt är tacksamt. Sen följ mig gärna på Instagram. Och som sagt, jag ska få TikTok med. Jag kanske inte är världens bästa aktiva där, men jag ska försöka. Men ja, inte mycket mer att säga om det. Så ses i nästa avsnitt. Avsnitt 2 av den här Hyperbruxen. Ha det så bra.